Du, hur skön känsla är det nu efter 3 poäng? Magiskt. Det var riktigt gött. Bra laginsats idag. Flera som gör riktigt bra prestationer. Och som du säger, 3 poäng är alltid riktigt skönt. Hur sammanfattar du matchen då? Men en ganska tuff match tycker jag. Som jag sa, en bra laginsats överlag. Tycker backlinjen håller bort mycket av bollarna som skickas in i straffområdet. Gör en bra match. Tycker vi kanske har lite mer kontroll i första. I andra blir vi lite låga. Kanske försvarar ledningen, men i slutet så kommer vi upp och hittar några chanser. Och Noel som gjorde en grym match idag kommer in och sätter 2:an. Och då känns det ganska klart. Sen är det aldrig klart. Så får de in 2-1 och det blir lite nerv. Men jag tycker vi förtjänar 3 poäng. Helt klart. 1-0 målet. Hur upplever du den situationen? Jag tror en längre boll som Noel tar ner och kommer till skott. Och sen målvakten lyckas inte hålla den. Så då är man där och petar in bollen. Jävligt skönt. Hur känns det att första målet för säsongen sitter? Alltid skönt att göra mål såklart. Jag har varit nära några gånger och kände mig het sist och kom till lägen och skapade lägen. Men alltid skönt när den går in såklart. Så det brukar säga att när första kommer in då trillar de andra på sen. Hur ska du fira den här segern? Jag ska faktiskt iväg med familjen och bara ha det gött. Och sen laddar vi om för match på onsdag. Grattis till 3 poäng. Tack. David, hur upplevde du den här matchen? Det var en tuff match mot ett bra lag. De är ju ett topplag. En tuff match med mycket närkamper och till slut en skön vinst. Vad säger du om din medspelare här bredvid? Bör man ens säga någonting? Tredje målet, frälsaren kallar vi. Noel, hur ser du på din egen insats? Men den är bra. Jag kommer få komma in inte exakt. Såklart tråkigt att Ahmed får gå ut skadad, men kul att få spela mycket minuter och sen kunna vinna matchen såklart. Det är otroligt. Och hur skönt var det att få sätta dit 2-0 målet här i slutet? Ja, otroligt skönt. Det kändes lite då som spiken i kistan, sen blir det lite för spännande i slutet kanske, men jätteskönt. Då kändes det som att det är 3 poäng på honom. Vad säger du om Davids insats idag då? Ja, jättebra. Jag ser att han sliter som FAN och men jag ser alltså bra i passningsspelet. Jag sa det innan, en bättre Sergio Busquets. Vad tar vi med oss då från matchen idag? 3 poäng, bra kämparinsats och det fanns bra grejer i anfallsspelet också. Vi har 2 mål och vi har bud på mer, så vi tar med oss mycket. Nu möter vi Skövde i en tuff bortamatch, så måste fortsätta. Hur ska ni fira den här segern? Har ingen rygg. Vi har firat lite redan, men det blir väl, vi ska upp och käka nu och sen blir det väl hitta på något kul ikväll.